Ja, vi som älskar den gitarrbaserade musiken är så glada att Backyard Babies finns och håller fanan högt och har gjort så i 30 år. Ja, det är fantastiskt. Välkomna. Tack. Dregel och Nicke. 30 år. Det är bara att säga 30 år är inte det konstigt. Det är en konstig siffra. Hur känner ni för detta? I 30 år ihop. Ja. Ja, alltså det, samtidigt är man väl lite stolt över det, men det blir nu med inte, när vi gör pressintervju, det är ju ändå att det är för att vi har en ny skiva ute. Mm. Så det känns ju också lite, det är både kul och sen är det väl lite, jag menar, sitter 15-åringar där hemma och tittar och så tänkte jag, fan 30 år, jävla gubbar liksom. Men det är, du vill egentligen mörka siffran. Nej, men det är lite fin känsligt det där, alltså man vi vill liksom avdramatisera det å ena sidan för att våra fans vill inte riktigt ibland bli påminna om hur gamla de faktiskt är. Att de har hängt med i 30 år. Men samtidigt så är det ju någonting man vill stoltsera med. För att vi har ju inte tänkt att det här ska vara någon sorts avrundning i år. Det är snarare så här, kanske en, till och med en nytändning. Men har marknad. Inte ni, tack vare att ni har hållit på i 30 år också, en väldigt fin relation till fansen? Jo, verkligen. Ni har hängt med varandra länge. Ja, men det är någon fans som verkligen har varit med från start. Alltså. Mm. Mycket så här. Till exempel Japan, ja, England nu var förra veckan och spelade så. Nu kommer det liksom även generationer då, nya som kommer. Så då håller med sig ungarna. Så det är kul. Det är bra. Det innebär att ni kan hålla på 30 år till där då. Ja, faktiskt. Men jag tror också, men med det seriöst sagt att hade vi planerat det här eller börjat tänka att vi har nog inte tänkt så mycket för mig. Alltså rent ärligt känns det kanske som. Ja, över 10 kanske, men 15 år kanske. Det har gått väldigt, det har gått väldigt snabbt. Liksom. Mm. Men det är lite lustigt när man ser tillbaka när vi diskuterar. Ja, men vi kommer ihåg när vi gjorde den där turnén och så här. Det var väl så 10 år sedan, så visar att det egentligen var 20 år sedan och så vidare. Det, man tappar ju lite kollen på hur många år det faktiskt är. Men det som är hatten av är ju också att ni håller på i ett yrke, en verksamhet där jag antar att ni blev varnade när ni var små och skulle börja. Så kan ni inte skaffa er ett riktigt jobb istället och så där. Och så har ni ändå försörjt er. Det säger nog ganska mycket om bandet i många frågor, inte bara det här. Jag tror att vi blir lite attraherade åt saker som de säger att nej, det får ni inte göra. Och det tror jag liksom, inte bara det här bara. Jag tror det är väl en del av rockmusiken i sig själv liksom. Eller om man inte tänker på musik utan själva attityden till musik, det är ju fortfarande. Jag tar helst lite det rebelliska när man får bestämma lite själv. Men visst, det blir ju också ett jävla ansvar man har för att få det att rulla. Men det tror jag nog. Jag tror inte vi hade suttit på samma kontor som revisorer i 30 år. Om nu hade blivit det. Alltså, det är ju en grej man håller på med. Man glömmer ju lätt de dåliga tiderna och sådär. Va? När någonting går bra eller sånt. För det är ju någonting väldigt roligt vi håller på med. Men när unga band eller människor frågar så här, vad har du för rekommendationer för vi som precis har startat ett band? Man bara, gör något annat. Men vad tror du är konceptet för Backyard Babies som har liksom hållit i? Ja, men det finns massa olika, det är en grej som vi blir frågade hela tiden. Men jag tror att vi hittade en balans ganska tidigt. Att, i och med att vi turnerar väldigt mycket och vi jobbar väldigt mycket i studion. Så skaffade vi också våra egna liv liksom efter att vi hade flyttat isär. Vi hade också något år där vi bodde tillsammans. Så att vi gillar varandra på liksom lagom mycket. Mm. Så att vi liksom kan, när vi väl jobbar så är vi väldigt intensivt. Jag kan tänka mig att lever du som ett band på varandra lite för mycket, då tror jag det är svårt att hålla ihop så länge. Men så tror jag också att vi hade tur i början med att liksom det var fyra snubbar från Småland som på något sätt älskade de här typ 10 skivorna, säger vi, som vi såg upp till då. Många idag, liksom, 30 år efter, kan jag säga, men jag lyssnade på syntmusik när jag hade den folk. Jag var ju långhårig när jag var. Plockar vi fram de 10 skivorna idag så tycker alla 4 var så att de är exakt lika bra som när vi var 15. Så att själva idén bakom, eller liksom, attityden till musik eller själva bandet har ju inte egentligen förändrats speciellt mycket. Liksom. Men det är ju det man gillar också. Så jag tror att det är tur att vi aldrig liksom fick ett sån här mega genombrott tidigt i karriären. Det har liksom varit en så här ganska stadig klättring uppåt. Ibland har det varit ganska mycket flatline också. För det har också gjort att det finns liksom en. Vi kände det när vi skrev den här skivan. Det var nästan som vi skrev vår debutplatta. Så här supersugna, hungriga, måste bevisa någonting. Och så här, att ha den. Och där säger jag inte bara för att vi sitter här och pratar om det, utan det var verkligen så.
efter 30 år då. Det är precis det. Var har ni plattan förresten? Nu skulle du ta med den. Var det inte så? Ja, fan, den glömde jag nog där ute. Det kommer jag på. För att det är nog ute i kulissen. Det sades att den var också estetiskt där, elegant och genomarbetad. Ja, alltså så här, jag kan berätta om... Är det den här? Ja, det är senaste videon ifrån. Den går, skivan då heter Sliver and Gold. Inte Silver and Gold, utan Sliver and Gold. Sliver typ alltså en bit av ett... ta sitt glas eller sådär. Mm. Och där blir det väl lite sammanfattat liksom, de här 30 åren, att det blir ju som en liten guld. Allting går i guld den här gången. Omslag, även själva LP-skivan och sådär. Så det är väl lite vår guldklocka då, att vi har varit på jobbet i 30 år. Jag tycker det summerar ihop våra 30 år ganska mycket. Det har varit mest guld, men det har också varit lite trasigt. Ska vi lyssna lite grann då? Ja, får vi höra lite, ja. Jag fick i min hand där. Det är första singeln från plattan. Det här är då vi lyssnar på Good Morning Midnight. Det är andra singeln från plattan. Och själva plattan då släpps 1 mars. Så jag kunde inte ta med den för den är på presseriet nu. Ja, så jag har. Men den här är lite fin för det är en enspårs 12-tumsingel. Så det är en sån. Sen är det här är inte många som är uppe innan. Så vi, är det ingraverad texten i själva? Snyggt. Den sidan ska man inte spela alltså. Nej, inte spela den sidan. Ja, det är gott att se. Ja, kanske man vinklar den på något sätt. Men gitarrspel är ju delvis attityd och humör och sådär. Men det är också en teknisk fingerfärdighet. Har ni blivit bättre eller sämre på just den tekniska delen på 30 år? Vi har väl aldrig varit bra på den tekniska delen. Nej, det är ytterligare en grej faktiskt till varför jag tror vi sitter här efter 30 år. För att vi började från scratch. Vi var riktigt, riktigt dåliga. Vi kunde inte ens göra covers. Så vi var tvungna att skriva våra egna låtar. Det var väldigt enkelt i början. Och sen har vi liksom någonstans gått framåt som en gemensam. Ingen har stuckit iväg och blivit någon virtuos. Ja, men jag tror att det är liksom lite essensen av vad liksom Backyard handlar om. Så just med hårdrock så. Vi vet ju fortfarande inte om vi är ett punkälskande hårdrocksband eller ett hårdrocksälskande punkband. Vi är ju i... Vilket ju är bra. Ja, lite så. Men jag tror att många är ju liksom instrument... Alltså, de gillar att vara väldigt flinka på sina instrument, så att säga. Mm. Det är mycket så här, liksom 18 minuters gitarr och trumsolon och grejer. Vi har väl aldrig... Jag tror att vi är ju lite mer liksom rockbaserat där. Det har alltid med Backyard handlat om en bra låt. Så där. Jag tror att vi är nog mer liksom låtsnickare än kanske... Det är egentligen det. Vi har blivit bra på genom åren att komma ganska snabbt till skott med vad vi själva tycker om. Och, som till exempel den här plattan var väldigt enkel att skriva. Vi hade en ganska strikt deadline och vi jobbade intensivt. Vi var snabba med att sålla det här är bra, det här är dåligt. Ja. Men samtidigt sa du att du kände av den här pressen ändå? Att... Ja, alltså det gör man väl inför för varje skiva. Mm. Det är ju den här nödvändigt ont för att kunna åka ut på turné igen. Ja. Om ni skiva. Ja. Ni verkar vara allihopa så trevliga. Är ni generösa mot varann? Ni har ju också gjort lite egna grejer. Så har det varit avundsjuka då? Eller varit varsågod, kör på och hoppas det går bra för er? Nej, men jag tror det har ju varit... det kanske var det bästa vi har gjort å ena sidan. Att just ta ett break och analysera lite grann utifrån vad vi håller på med. Branschen håller på att ändra sig. Vi har kört på ganska mycket i samma spår. Mm. Man behöver lite luft. Dels för att hitta inspiration och dels för att liksom få... Ja, dels för att vi sitter här nu återigen efter... Jag tror också att vi alla fyra är stolta över... Om man liksom tar ett steg utåt och man är stolta över den här, liksom, den här saken som är Backyard Baby som vi har skapat... Sen kanske vi sitter och jag tycker nog att min soloplatta är bättre än vad Nickes soloplatta var. Men det skulle ju vara intern konkurrens. Det skulle ju bara skala Backyard Baby. Så det är väl det är kul att det går bra för alla, så att säga. Musik är liksom ingen tävling på det sättet. Nej, det är bara... Nej, men det som du sa, man är ödmjuk inför vad vi har skapat. Mm. Det tror jag vi insåg när vi tog ett break framförallt. Liksom, att vi blev stolta över det här, att det här ska vi vårda på något sätt. När man bara är mitt i det så tar man saker för givet som du...
Vilka relationer som helst. Det är rätt fantastiskt. Fansen håller i och kommer. Det är 30 år av glädje. Det är, det är verkligen... Men sen är det, det är många saker som spelar in. För att jag menar, det här är ju ändå... Nu pratar vi, det är kul att man får prata musik också. Men det är ju, det är många saker. Jag menar, vi kanske står på scen i 1.20, 1.30 varje kväll, en timme och 30 minuter. Sen ska man liksom då slå ihjäl 22 och en halv timme till med samma. Man lever ju så tätt inpå. Så att det spelar ju... Jag kan tänka mig att även om jag träffar en kompis som har en fantastisk musiksmak som är helt dum i huvudet. Det kommer inte kunna gå. Nej, det är ju väldigt turnera tillsammans. Ja. Så att man måste ju... Tur, Nicke. Vi har ett vinnande koncept i alla fall. Och 30 år. Stort grattis. Och tack så mycket. Tack. Och första mars kommer Sliver and Gold. Yeah. Då. Bra titel också. Ja, tack så mycket. Sliver and Gold. Snyggt. Hörrni, tack för idag. Tack så mycket. Tack.